Hej och välkomna till marcusmodels.net. Och idag så ska vi recensera den här byggsatsen som är Italris F-16C Barak. Och det är den israeliska varianten av flygplanet som man kan bygga här. Detta är ursprungligen en byggsats från Kinetic. Och där har Italri helt enkelt packat om Kinetics plastramar och lagt i sin egen låda. Så ni som har byggt Kinetics byggsats tidigare vet exakt vad som den här lådan innehåller. Där är inga skillnader utöver då dekalarket som är annorlunda med annorlunda märkning för just den här varianten. Och Italri visar det också här med den här lilla Super Decals Sheet-markeringen här nere där. Vi ska ta en titt på instruktionerna, plasten och dekalerna. Så att vi tar väl och sätter igång med instruktionerna. Instruktionsbladen kommer i en sån här A4-format. Vanlig blädderbok. Och är vanligt A4-papper som sagt. Och på framsidan här så har vi då lite allmän information om flygplanet. Och dess roll i det israeliska flygvapnet. Om vi börjar här på de två första sidorna så visas gjutramarna och de delar som ingår. Även delar som inte ska användas är markerade med grått här. Och vi har ett rätt så stort antal gjutramar här, varav de flesta faktiskt är vapenlast som vi kommer att titta på sen. Byggföljden och konstruktionen skiljer sig inte nämnvärt från Tamias F-16. Så att har man byggt den modellen så känner man igen många av de här stegen och konstruktionsordningen här. Vi börjar naturligtvis här uppe med cockpit. Vi har instrumentpaneler separat som limmas på och instrumentpaneler och pedaler och styrspakar och så vidare. Hjulhuset för huvudstället med små detaljer också som vi kommer att titta på närmare sen. Likadant som i Tamias byggsats, stort sett identiskt, som sen limmas fast i botten på flygkroppen här då. På samma sätt som Tamias byggsats så har vi den övre delen av flygkroppen som limmas fast på den bakre. Och här har vi då en utmaning med den här fogen just här vid överdelen av kroppen som kan kräva att vi behöver slipa och spackla lite beroende på hur passformen är. Men förhoppningsvis så kommer det att fungera. Annars får vi återritsa och fixa lite med detaljeringen här ovanpå. Det går vidare och cockpiten limmas fast i övre delen av flygplanskroppen. Vi har möjligheten här att ställa våra luftbromsar i öppet läge. Och då skär man helt enkelt av de här bakre sektionerna och limmar fast dem mot här gångjärnet här uppe då. Och detaljeringen här ser bra ut. Vi ska ta en titt på det sen när vi tittar på plasten. Kroppshalvorna limmas ihop och vidare sen så jobbar vi med luftintaget. Och här är det viktigt att luftintaget, alltså ytan för luftintaget, inte har pinmärken. Och det ska vi kontrollera närmare sen när vi tittar på plasten. Generellt sett så är instruktionerna här väldigt lätta att följa och de är klara och tydliga, så det är inga problem. Jag ska zooma in lite till här. Noshjulet och hjulstället limmas sen på plats i det främre hjulrummet. Och sen limmas allting fast i botten här på undre halvan av flygplanskroppen. Precis som Tamia.
Vidare sen här så har vi hjulen som limmas ihop. Där vi har en separat fälg som underlättar vid målning. Kravet här är att passformen är god så att vi inte får ett glapp här mellan fälgen och däcket. För då kan det krävas att vi måste spackla. Så att passformen här är ganska kritisk för att det här ska funka bra. Och sen så har vi huvudstället och hjulen då som limmas på. Och allting limmas sen i hjulhuset här under kroppen. Inga konstigheter. Och det går vidare med, ska vi se så vi får med allt, lite luckor till noshjulet och hjulluckor för huvudstället här nere också. Sen kommer vi till motorutblåset och här har Italeri valt att göra det i fyra delar så att vi får limma ihop det. Och risken är att vi får en fog som vi behöver behandla, eller flera fogar vid de här punkterna då. Och jag hade hellre sett att de hade gjort, att de hade gjutit hela delen i ett stycke. Det känns lite överkomplicerat faktiskt då att göra det på det sättet. Detaljeringen här ser bra ut. Det ska vi titta på sen också. Inuti själva motorutloppet här så har vi då fläktar och så vidare som limmas på plats i utloppet. Och stabilisatorerna åker på. Och sen så har vi möjligheten här också att ställa roder och klaffar i nedfällt eller uppfällt läge, vilket är bra om man vill ha den möjligheten. Fenan kommer härnäst med rodret där bak. Och vi kan notera här att vi har små antenner som också sitter på vingarna som är indikerade här. Med en liten varning att man ska vara försiktig så att man inte bryter av de här pinnarna då. Längre ner här så har vi fenan, den nedre delen av fenan och den här förlängda delen längst ner som är specifik just för Israels flygvapen. Där. Bilden här visar den korta varianten som USA använder på sina flygplan. Så den kan vi egentligen stryka. Det är lite förvirrande att de visar fel del här. Det ska vara den förlängda. Fenan åker på plats. Och sen så limmar vi. Nu ska vi se så vi får rätt här. Sen så limmar vi ihop katapultstolen här. Och det är liknande konstruktion som Tamiya har på sin. Så det är inga konstigheter. Vi kan välja om vi vill ha huven i öppet eller stängt läge. Vilket är bra att kunna välja på. Och sen resterande del av instruktionerna tillägnas då till vapenlasten här. Och vi har som sagt många olika vapen att välja på. Och det är stort sett ett bygge i sig själv. Som kan ta flera dagar att bara få ihop vapnen. Vi kan inte hänga alla på flygplanet samtidigt så att man får ju välja, titta på referenser och välja de vapen som man vill ha på sitt flygplan. Det fortsätter här på nästa sida också med ännu mer vapenkonstruktion. Och sen så har vi då målningsschema och dekaler för vapnen. Hur vi målar dem och vilka färger vi ska använda och dekaler. Och så vidare då. Sen har vi ett schema för hur, vilka kombinationer vi kan använda av vapenlasten då. Och på vilka vapenbalkar som vi kan hänga vapnen då. Och här kan vi se lite av listan på mängden vapen som vi har att välja bland här. Det är en rätt så lång lista som ni ser. Men det är trevligt. En hel del till reservdelslådan också säkert. Och sen så har vi lite småstensiler som ska på flygplanet här. Slutligen så kommer de obligatoriska målningsscheman. Och det är svartvitt även här.
Och här tycker jag det hade varit trevligt med lite färg, om det hade kunnat vara färgtryck istället. Det ger ett bättre intryck och är lättare att se, specifikt för just den här typen av kamouflagemålning med flera olika nyanser då. Så ett litet minus att det är svartvitt, vi är bortskämda med färgscheman i tydliga färger i modern tid. Vi ser också att färgbenämningarna här, färgbenämningarna är i FS, Federal Standard format, vilket gör att vi kan fritt välja vilket färgmärke vi vill använda, vare sig det är Tamiya eller Life Color eller Model Air eller vad vi än väljer, så har vi de här FS-numren att utgå ifrån. Så vi kan måla 4 stycken olika skvadroner, olika varianter av det israeliska planet här. Så det var instruktionsbladen det. Då tycker jag vi börjar titta på plasten. Okej, så här börjar vi med den första plastramen. Och vi inleder med vapenlasten direkt. Vi har extra tankar, smarta bomber, Mavericks och sen ena stabilisatorn här då. Och det finns 2 stycken av dessa ramarna, så att vi har dubbelt av allt. Då ska vi se, vi lägger dem där borta. Den, här har vi då huvuddelen, eller främre delen av övre flygkroppen här. Och när jag tittar på plasten och detaljeringen, så har vi fina panellinjer och vi har rader av nitar. Panellinjerna är helt okej. De är fint försänkta och är skarpa. Så att vi kommer säkert få väldigt bra detaljering här vid målning. Och ser väldigt bra ut. Plasten i sig är inte högblank, så som till exempelvis Tamiya eller Hasegawa har på sina byggsatser, utan den är av lite matt karaktär och har en viss textur också. Jag letar efter gjutskägg, och på de stora delarna så har vi inte mycket problem med det. Men däremot i de mindre detaljerna, så vi kan zooma in lite, så ser vi tecken på gjutskägg. Här har vi till exempelvis här uppe på den här huven för instrumentpanelen. Ser vi små bitar här som sticker ut, som är överflöd av plast som vi behöver trimma bort och putsa till för att det ska bli riktigt bra. I övrigt så är detaljeringen här uppe väldigt fin. Vi har även sittbaljan här för cockpiten då, där vi limmar våra paneler på sidorna här. Vidare här så har vi nästa gjutram med de här 4 delarna som kommer att bli vårt motorutblås. Och tittar vi på insidan här, så ser vi att vi har, ska vi se så vi är rätt på det, så har vi fin detaljering, fina räfflor för sänkta och förhöjda panellinjer, och det kommer säkert se toppenbra ut med lite färg där i dem faktiskt. Så det ser jättebra ut, och vi har inga pinmärken heller på insidan här, vilket är ett stort plus. Vi har också här luftintaget och hjulhuset för nosstället. Och då är vi intresserade av insidan här på luftintaget, för det, man ser det rätt så tydligt framifrån om man tittar in. Vad jag kan se så är inga pinmärken i de här ytorna överhuvudtaget. Det är fint polerat, fint plast här. Vi har en liten bula här som ni ser. Den där kommer vi behöva slipa ner, men det är inget som man inte klarar av med en liten slipsticka. Så det ser bra ut. Vi har även de här
rotorbladen och fläktarna för motorn. Och här kan man se vissa defekter i gjutskägg där det liksom har stängt små plastkorn i botten här på de här bladen. Så att det kan vara lite marigt att försöka putsa bort det här. Så det är sådana små defekter som finns just när det blir små detaljer där. Viss tendens till gjutskägg runt själva delen också. Men det kan vi ju putsa bort, så det är inga problem. Gjutramarna i sig var förpackade i separata påsar, förutom de större ramarna, så som denna då, som låg i en och samma påse. Och det ser vi tecken på här, där vi har en del som har brutits av från sin gjutram, i alla fall ena sidan här. Och det kan då ge ett brott och en skada på detaljen om man har otur. Här är det inte så farligt, men det är inte så kul att se löst hängande bitar här. Okej. Här har vi då bakre övre delen av flygkroppen. Och återigen så har vi en viss textur på plasten. Den är lite matt i ytan. Och ni kan höra, den är lite grov, men inte så att det skulle skapa några problem. Det tror jag inte. Ni kan se de fina panellinjerna här uppe på kroppen. Och de är skarpa, lagom djupa. Och kommer säkert att ta vädringsvätskan väldigt bra här, så att det är inga problem. Ni kan se detaljeringen här också på vingen här. Fina linjer. Jag skulle inte säga att det här är nästa generations panellinjer av den typen som Tamiya trycker fram nu för tiden, men det är rätt så nära och kommer att se väldigt bra ut under ett lager färg här. Tittar vi under till så ser vi även att pinmärken är minimala. Det kan vara viktigt att ta hand om dem dock när vi har underdelen som ska på, så att vi inte får ett glapp här på grund av att vi har gjutskägg från ett pinmärke som är i vägen här. Vi ser också här luftbromsarna, insidan på dem med fina detaljer. Och här har vi då underdelen av flygkroppen. Och något jag har märkt, det är att på sidorna, ovansidan här, av plasten är väldigt mjuk och fin och har inte så farligt mycket textur. Däremot här på sidorna så blir plasten lite grövre, lite grovkornigare. Eventuellt så kommer vi behöva slipa lite lättare för att få bort den här texturen som finns just i skarvarna, så att säga. I övrigt så ser det bra ut. De plana ytorna, sen vi kan få till ljuset här. De plana ytorna här är väldigt fina. Ingen textur att prata om här, så att det ser bra ut. Även här har vi fina panellinjer och nitrader som kommer att se väldigt bra ut i slutändan. Och sen kommer vi till vapnen. Och vi har en hel drös av dem. Vi tar fram dem här. Ram för ram. Har vi då två stycken ramar med lite missiler och bomber. Och det är bara början på all den last som man kan hänga på flygplanet där. Vapnen i sig ser helt okej ut. Det är fina detaljer. Har vi två stycken till. Jag tror det är Python-missiler. Och detaljeringen är helt godtagbar. Men som sagt, många av dessa kommer att hamna i reservdelslådan ändå, så att kanske kan man använda dem till andra byggen. Sen har vi
julluckorna för huvudstället här. Och här är ytfinishen på plasten väldigt, väldigt fin. Högblank, precis som Tamiya och Hasegawa brukar ha. Så att här har de jobbat på det. Och det kan vara bra, det skiljer sig lite från undersidan av flygplanet, för där har vi en textur. Vilket gör att när vi målar så kan vi få olika ytfinish. Så att för att vi ska undvika det så bör vi använda grundfärg som vi lägger, så att vi får samma typ av textur och yta när vi sedan målar på riktigt, så att säga. Vi har huvudljusstället med fina detaljer. Minimalt med ljutskägg. Det är lite grann som man kan se. Vi har hjulen här med fälgarna. Och sen de separata däcken då, som limmas i par. Vi kan också se på insidan av hjulluckorna här att vi har inga utstötarpinnmärken här, utan där kan vi komma undan utan att behöva slipa eller spackla, så det är alltid ett plus. Vidare sen, vi tog en liten paus i vapenlasten här, men det kommer mera. Har vi två stycken ramar med bomber. Jag tror den här kallas för Spice faktiskt. En liten speciell variant som man inte ser så ofta. Två stycken sådana har vi. Ännu mer vapen, ska vi se. Spaningskapslar av någon sort. Samma sak här. Ännu mer. Och sen till slut en oöppnad påse. Ska vi se om kameran vill zooma in ordentligt här. Så. Eller fokusera, ska jag säga. Made in China, naturligtvis. Och där är två ramar i den. Sen har vi en liten ram här med detaljer för främre delen av nospartiet här. Och här kan vi också se effekten av att ha ramarna packade i samma påse. Här har vi en del som har slagits av här och brutits av, och den ligger faktiskt i lådan någonstans och skramlar. Så att när ni tar ur gjutramarna ur plastpåsarna, ta en extra titt i påsen och skaka ur den så att eventuella lösa delar trillar ut, så att man inte blir av med dem. Så paketeringen kunde definitivt varit bättre. Här har vi då den nedre delen av fenan. Där vi limmar den här förlängningen bak på här. Och vad vi ser här är då den kortare varianten som de faktiskt visar på ritningen som limmas på plats. De kommer vi inte använda oss av, utan vi använder de förlängda israeliska varianterna istället då. Så dessa två använder vi inte överhuvudtaget. Sen har vi en stor gjutram här som jag får med hela i bilden här. Och det är väl tilltagen gjutram med ordentligt med plast i kanalerna här. Och här har vi saker såsom extra tankar. Vi har även det här huvudljusstället, julrummet här för det. Och sen zoomar in lite grann här. Just denna delen är lite speciell. Och vi ser det alldeles strax. Jag vet att Tamiya har löst det på ett annat sätt. Men där är mycket detaljer och kräver mycket plast i insprutningen här. Sättet som Kinetic och Italeri har löst detta på. Det är följande. Här ser vi stora stubbar av plast. Och det ser inte klokt ut. Det här är en del av luftintaget. Så risken är att vi kommer att se det. Dessa måste ju klippas bort och trimmas, slipas ner. Anledningen till att det ser ut så här, det är att de använder ihåliga utstötarpinnar och transporterar plast genom dem för att kunna få ner
högre tryck och mer plast i själva formen där. Så då använder de utstötarpinnarna som gjutkanaler. I vissa fall så är de här kapade från början. Där sitter någon ensam person, kanske inte ensam, men kanske sitter flera i fabriken och klipper och slipar till dessa här. Men i detta fallet så får vi göra det själva. Och vara ganska försiktiga med att vi inte får skador i botten på delen då. Vi ser även balkar här för julhuset och övriga delar. Vi har våra klaffar som vi kan ha i uppfällt eller nedfällt läge. Och på tal om pinmarken. Det här ser ju exceptionellt ut. Det är pinmärket här. Upphöjt. Och jag tror inte det ska finnas där faktiskt. Så den där får vi slipa ner. Se till att få bort den. Den ska absolut inte vara där. På undersidan av de här klaffarna. Eller ovansidan, lite beroende på hur man ser det. Så har vi gjuteffekter också. Där vi har plastkorn. Kan säga här säkert par stycken med plast som verkar ha liksom hamnat ovanpå ytan som ger två små piggar här som vi måste slipa bort. Så där har vi en gjuteffekt. Sannolikt har de haft för högt tryck när de har sprutat in plasten så att det har stängt i formen medan plasten har torkat här. Så att lite kvalitetsbrist där, men det är inga problem, vi kan fixa till det. Sen har vi de här bakre förlängningarna då som sitter i botten på fenan. Som vi ska använda för just den israeliska varianten då. Och sen har vi lite blandade delar här som inte används. Vissa av dem i alla fall. Generellt sett så ser det bra ut. Vi har mindre detaljer här. Här uppe. Och här är risk för gjutskägg, men de är inte så komplicerat gjutna de här, så att här är inga problem. Men det är ändå läge att ta en extra titt och putsa lite med slipstickorna här för att få kanterna rena. Vi ser också, när vi ändå är igång, instrumentpanelen här som ser lite, så vi får in den ser lite liten ut. Och lite, ja, den ser lite rörig ut. Den kunde varit skarpare i detaljeringen faktiskt. Lite slafshafsig sådär. Men jag tror nog att vi kommer att få ordning på det också. Noshjulstället har vi här också. Okej. Så då kommer vi till plastdelarna. Eller till klarplastdelarna ska jag säga. De ligger i en sån här påse med en gjutram och huven ligger lös i den påsen. Det är inte riktigt optimalt. Så vi tar ut den. I stort sett kan man säga att huven är väldigt fin. Den är glasklar. Så om vi visar den i bild också. Och vi har ingen distorsion, ingen felgjutning i huven, inga linjer, inga smältlinjer och så vidare, utan den har väldigt bra klarhet. Och vi har en centerlinje här i mitten av huven, och det är normalt på sådana här komplexa former. Den slipar vi lätt bort och polerar sen upp huven här, så att det är inga problem. Den är rätt så mild, den här linjen, och så den står inte upp så mycket, så det kommer att bli lätt att slipa bort. Däremot så har den lösa delen i påsen här gjort att vi har vissa gnuggmärken, alltså små skrapmärken som vi behöver ta hand om och putsa bort, och det är lite synd. Denna delen hade kunnat vara förpackad i en separat påse, så hade vi undvikit alla problem
som kan uppstå med skrapmärken och så vidare. Men den här kommer se bra ut på flygplanet, helt klart. Löst i lådan låg också den här. Och detta är då noskonen. Och vi ser att vi har små detaljer här, de här små antennerna, som också är risk att de bryts av när delarna ligger lösa i påsen här. Men de är intakta så här långt. Och vi ser även de distinkta linjerna här som ska finnas på plats. Och något som man först när man ser det, så vi zoomar in lite. Nu ska vi se så ljuset funkar här. Här uppe på mitten av själva noskonen. Så vi kan se det. Det är svårt att få till så kanske. Så går det en linje som ser ut som en gjutfog. Men den ska finnas där. Tittar man på referensbilder så har F-16 en svag linje. Förhöjd linje här som går längs hela. Så att slipa inte bort den, låt den vara. Även om det kliar lite i fingrarna när man ser det som en möjlig gjutfog där. Samma sak på undersidan här. Jag är inte helt säker på att vi ska ha den linjen här dock på undersidan. Kolla referenserna på det. Annars får man slipa ner den, men det är ytterst lite. Ytterst lite. Den här kommer vi naturligtvis att fylla sen med bly, så att vi inte får ett flygplan som står på hälarna. Men den ser helt okej ut och formen är väl rätt så okej på en F-16. Okej, så då kommer vi till dekalerna. Dekalerna är ju speciellt gjorda för just den här italerilådan. Och i och med att man kan bygga fyra varianter av flygplanet i fyra skvadroner, så har vi vissa märkningar här som är specifika. Vi har lite skorpioner, vi har några dödskallemärkningar och så vidare här. När jag tittar på det här arket så ser jag att dekalerna är matta till ytan och de är väldigt vältryckta. Jag ser inga problem med centrering eller att det skulle vara överlappning i färger eller någonting. Färgerna är väldigt korrekta. Och dekalerna är ju tryckta av kartograf. Så att de bör vara av hög kvalitet. Vi har också alla de här små stencilerna för alla våra vapen och vapenbalkar som vi kan tänka oss använda oss av. Generellt sett så ser det här jättebra ut. Så att det är säkert ett toppen dekalark där. Okej, så där har vi det. Italeris F-16 C-barack genomgången. Och det ska bli ett riktigt intressant bygge när vi sätter tänderna i denna. Allting ser givande ut och bra ut. Som sagt, se upp för gjutskägg på delarna och titta också efter pinmärken lite här och var och slipa bort där det behövs. I övrigt så ser detaljeringen bra ut och kommer säkert bli en väldigt fin F-16 i slut. Jag tackar för att du har tittat. Du hittar mig på marcusmodels.net och tills nästa gång så ha det bra och limma lugnt.